Den här videon visar hur man gör när den här ribbonen inte dyker upp, alla MagicCAD-knapparna. Det man egentligen ska göra när man installerat MagicCAD, det är att första gången vid start så drar man igång MagicCAD från den här genvägen på skrivbordet. Ibland finns den också inne i den här mappen som hamnar på skrivbordet, MagicCAD, så ligger den där. Men om man har gjort det, lagt in alla licenser som man ska och följt installationsuppgifterna och det ändå buggar, så kan man göra på det sättet jag ska visa. Det man måste göra först är att visa dolda filer och mappar i Windows, eller show hidden folders heter det på engelska. Och det tänkte jag inte gå igenom i det här klippet hur man gör, utan det får ni googla på, för att det är inte så himla svårt att lista ut. Man måste alltså visa dolda filer, för det finns en mapp som heter Program Data, tror jag det är. Och den syns inte normalt, så den måste man manuellt tvinga att visa. Hur som helst, om den här inte finns, så oftast är problemet att man bara ser MagicCAD plugins tabben, men man ser inte VOP till exempel. I så fall kör man CUI. Sen så kommer man in här i sin Customize User Interface-ruta. Och då söker man efter Partial Customization Files, den brukar ligga längst ner. Så kollar man här, här ligger ens ribbons då. Och då finns det en som heter MagicCAD. Eller så finns den inte. Finns den där så kan man högerklicka och ta Unload. Så försvinner den, och finns den inte, då är det därför det inte funkar. Sen högerklickar man uppe på Partial Customization Files, Load Partial Customization File, och sen söker man sig då via den här datorn, C-programdata, som ni ser, den är lite grå där. Och det är för att det är en sån dold fil eller mapp. Så det måste man ju visa då i Windows. Och som sagt, det ingår inte i den här videon hur man gör, men det går att googla på det. Programdata, MagicCAD Support. Och sen trycker ni på MagicCAD CUIX. Och då läggs den till nere i CUI-rutan. Så trycker ni bara på OK. Så rasslar det till. Och då kommer den dyka upp här uppe. Efter en liten stund. Och då ska ni kunna trycka på MagicCAD VOP. Och då ska allting funka. Och det var det. Lycka till!